Det var måndagen efter lovet. En bild hade spridits på Instagram där jag kysste en annan tjej. Kommentarerna var skämtsamma, men inte för mig. Det var saker som fjolla. Fan vad sexigt. Och jävla slampa. När hon kom in i skolan kollade folk på henne och bara skrattade. För alla hade sett bilden. Jag skrattade också, men jag tänkte inte mycket mer på det eftersom det händer hela tiden. 2 veckor har gått och jag är inte längre bekväm i skolan. Blickarna, skratten och kommentarerna bara fortsatte. Ingen snackade med mig längre. Och gjorde de det var de bara taskiga. Alice kom in i omklädningsrummet och då blev alla tysta. Någon skrek, vad fan gör du? Vi vill inte ha en som dig här, bara stick. Alice stod kvar. Och samma person som skrek på henne gick fram och knuffade henne mot väggen. Jag försökte säga något, men det gick inte. Så jag gjorde bara som de sa och stack därifrån. Jag såg Alice på bussen. Blåmärkena från din tysta syntes fortfarande. Även om hon täckte med smink. Att gå till skolan blir bara jobbigare och jobbigare. De som mobbade Alice knuffade in henne i skåpen. Så hon tappade sina grejer. Det var böcker, papper, kläder och allt möjligt. När de gick därifrån gick jag fram till Alice och hjälpte henne upp. Jag vet inte vem han var, men han hjälpte mig upp och plockade ihop mina saker. Han frågade hur jag mådde. När jag frågade började hon le första gången och sa att hon mådde bättre nu. Men när började våldet? Jo, det började redan från början med de skämtsamma kommentarerna. För våld är varje handling mot en annan person som genom denna handling skadar, smärtar, skrämmer eller kränker den andra personen. Denna typ av våld är den som förekommer oftast, men som är lättast att göra någonting åt. Genom att agera mot det lindriga våldet kan man möjliggöra att ett grövre våldet inte uppstår. Tillsammans kan vi skapa en kommun fri från våld.